evil things that make us act like we do. Evil dreams, the devil inside of you. Sitting in the rocking chair as the blood runs down the wall. Smash the mirror, but beware as the sun begins to fall. You don't have to read my mind to know what's going on inside. It's the reason that I'm still alive. Välkommen till min hemstad, Sundsvall. Och där innebandy karriären tog sin fart. Började här med att spela med Grönlo BK. Och nu är man tillbaka efter en utflykt uppe i Umeå. En utflykt som varade i 4 år. Jag ska till jobbet, hinna med 2 stycken idrottslektioner. Och nu har jag plickat in en av väldigt få dagar som det inte är sol i den här stan. Efter det så är det bara att skynda sig iväg till tåget. Man ska ta en till Norrköping. Man ska spela in en reklamfilm och sen så är det bara att sätta sig på tåget hem igen. För att hinna med matchen igång inför Norrköping. Idag går jag på höjdhopp. Och vi kommer att förbereda lite inför måndagens friidrottsdag. Jag har satt upp ribban på 2.09. Och innan ni går härifrån så ska alla ha hoppat 2.09. Nej, det är världsrekordet för damer. Världsrekordet för herrar. Ungefär där uppe. 2.45. Så kommer inte ni börja hoppa idag. Och det viktigaste ni kan tänka på, det är att tveka inte när ni kommer fram till ribban. Utan använd farten när ni kommer in. För tvekar ni, då kommer ni tappa fart och kommer bli svårare att hoppa över ribban. Så i fart. Tack! Bra, Petra. Friidrottslektionen senare och med fokus på höjdhopp då. Avklarade och eleverna skött sig alldeles utmärkt. Eventuellt kanske finns någon ny Sotomayor eller Kajsa Bergqvist där borta. Det var framtiden utvisa. Nu är det lite bråttom så jag ska svepa i med det här fredagskaffet. Sen så ska vi hem och byta om och sätta oss på tåget ner till Norrköping. Lite ny inspelning. Så häng med oss dit. Att vi ska till mässhallarna och som sagt, vi får se hur lång tid det tar tills vi kommer dit, men väl på platsen så ska vi göra en reklamfilm. Jag, Östholm och Kim Nilsson. Det kommer bli häftigt. Några promenader, ska jag flytta tillbaka fram eller? Ja, det känns, jag vet inte, jag vet liksom inte. Vad heter det? Inte Stadium Arena Maipo i Argentina. Nej, det tror jag inte. Kan det inte vara. Vi ska tydligen tillbaka. Jaha, men jag kan inte köra tillbaka på de jävla vägarna va? Ja, vad hände efter 3 meter? Det är gött att vi är tillbaka borta vid stationen. Vi skulle bara köra ut rätt så hade vi blivit. Har vi varit framme nu typ? Nu har vi i alla fall dubbelpipigt här. Eller? Ja. Vi kan ju kolla så att båda visar fel.
Han ska skjuta bort bollen från öster när han skjuter. Han ska sitta under bordet där. Så det är det man har gjort hela ungdomsinnebandyn. Ungdomsåren. Så ska man, om man lyckas idag också. Team UNIHOC har varit här och spela in och extra roligt att göra med Johan då. Vi är ju barndomskompisar och ja, en av mina bästa vänner. Ja, även är Johan en av världens bästa spelare, kanske den bästa spelaren just nu. Och ja, rolig idé. Kul att träffa Johan igen. Johan Samuelsson kommer ju även att spela in en dokumentär, precis som jag och Martin har gjort. Som har jobbat här idag. Och Johan är ju en otroligt bra spelare på alla sätt och vis. Både på planen och utanför. Och sen är han ju även lagkapten i landslaget också. Riktigt trevlig kille faktiskt. Så det ska bli kul att se. Vad säger man där? Magiskt. Ja, det är skitkul faktiskt. Det ska bli riktigt spännande att se det färdiga resultatet. Ja, blir det så bra som det känns att det blev så kommer det att bli succé. Och var klar en härlig dag här nere i Norrköping. Det var grymt roligt. Så det är bara att skynda sig till tågstation. Haka på tåget upp till kära Norrland, kära Sundsvall. Viktigt med återhämtningsmål efter en sån här jobb idag. Sen träningen kväll också. Så det är viktigt nu att återhämtningsmål inför kommande träning. Häng med. Jag minns faktiskt första gången han kom till träningen, för att vi hade varit igång ett tag med knattar då i Högomskola med Gråna BK. Han kom från Gråna Holm tillsammans med en kompis och gjorde första träningen, och det såg man ju direkt att här var det någonting väldigt, väldigt speciellt. Både liksom i hans sätt att spela, hans förmåga att hantera boll och klubba, men också i hans sätt att vara med och mot alla andra i gruppen. Det som kännetecknade mig mest när han var liten, det var ju ändå hans ambition och hans seriositet när det gällde att träna och göra sitt bästa i alla sammanhang. Oavsett om det var en övning på träningen eller om det var en match. Så han gjorde alltid sitt bästa och lite till i allt han gjorde. Ja, alltså för Granlo som lag så det är klart att han är en av världens absolut bästa spelare. Så det är klart att han betyder otroligt mycket på planen. Men det kanske inte alla vet ju hur mycket han betyder på sidan av planen, i gruppen. Han är ju otroligt stark karaktär som ledare och duktig på att ta hand om alla i gruppen och se till att alla trivs och att alla utvecklas hela tiden. Så han har ju en otroligt stor betydelse på sidan av planen för Granlo. Och för Sundsvall så är han ju en fantastisk stor förebild som idrottsman. Absolut en av de största inom idrotten skulle jag vilja säga. Hem och njuta en härlig middag som tjejerna har lagat. Sen så ska vi hem till Hjort och se hur man gör Christian förbandad. Det finns två olika anledningar. Första är att Modo spelar och de förlorar. Så kan ryka en och annan möbel. Det andra är att det är Mario Kart
Det kan jag ha någon väldigt skönt att få varit hemma en snabbis, få träffa tjejen, fått lite god mat. Nu är jag på väg till Hjort, spela lite Mario Kart. Och imorgon ska ni få följa med mig en dag, hur en matchdag kan se ut för mig. Inför morgondagens match. Så nu drar vi upp till Kristen. Yeah!